inget med någon. Jag ska ju ha en hammare. Ja, men följ med här. Ska jag visa. Ja, men den här hammaren rekommenderar jag. Populär hos kunderna. Oj, den bara. Den är perfekt. Bra. Ja, det är bra så. Ja, tack. Det blir 599. Vill du ha kvitto? Ja, tack.